Come on.
Vi vet ju, vi såg i trafikhuset där. Vi ska gå av nu här vid Skansö. Okej. Vi ses. Vi har blivit massa. Hej de där. Ja. Okej. Okay. Vad fan, det är ju bara att sluta på. Det är ju... Jaha, vart är det någonstans? Okej, okay, vi ska precis gå av busshållplatsen här. Sara är också här. Vi, jag ringer dig när vi går in i ringen då. Okej, okay, ringer. Det är svårt att få fram en...